Det är inte bra. Oj. Ja. Nej, det är ingen fara. Vi jag har åt chili till lunch. Så att det kommer tvätta fix. Ja. Strax när de tar det. Så det blir och alltså har du provat lägga chili peppar i ett sår någon gång? Nej, det har det inte. Jag gör inte det. För jag har ju någon så här alltså jag har ju någon så här rektal sårbildning. Och när då när det kommer ut då diverse pulmoniska gasinitieringar då innehållande olagliga substans av chili. Då svider det till rätt bra. Har du varit till läkaren med det där? Nej, det finns receptfritt som salva då som man kan om man behöver hjälp med de där alltså rektala såren då så kan man bara pensla på lite på en sked och sen så... Du behöver inte gå så djupt in på detalj hur man... Nej, alltså skeden behöver inte gå så djupt heller va. Utan den kan ju bara... Alltså det ska ju bara liksom... Ja. Men det där är min... Det där behöver vi... Ja. Det vi behöver djupare in på det. Nej, alltså börja prata... Nej, vi släpper det. Ja, nej men jag fan, det är därför jag gör ont. Men du var ju ändå inne på det att jag skulle gå och kolla upp det. Ja. Ja. Jo. Ja, just det. Nej, okej. Okay. Jag är väldigt orolig för en polis. Va? Vilken då? Och jag tror att han behöver gå till psykologen. Mm. Nej, det är sett va? Sett? Ja. Okay. Ja, nej, han jag vill inte ta nu känslan för jag tycker det är onödigt, men han beter sig väldigt väldigt märkligt. Han är oerhört bitter. Och han kränker mig ibland alltså. På ett sätt som kränker ingen annan gör. Nej, men alltså men han har så här, tar det exemplet med till exempel. Ja, men säg att vi har den mexikanska gränsen där man. Mot USA. Vi har en mur här. Tänk dig att någon skulle vara för att man separerar kvinnor från barn. Va? Barnen lyckas slinka igenom muren. Man tar dessa. Istället för att det ser att alla ska återförenas så är det bra. Va? Förstår du? Den typen, alltså nu är det bara ett exempel. Va? Men jag upplever att han har de tendenserna till att gå runt med den typen av åsikt va. Och det finns mycket som tyder på det. Ja, och det är många av vi kollegor som har reagerat på det också. De har kommit till mig och sagt att sett mig en jävla konstig va. Och vi kan liksom inte sätta ord riktigt på vad det är. Och det är därför vi då, eller jag anser då att det behövs någon form av psykologisk undersökning helt enkelt för ja, få fram och veta hur Seth egentligen mår då. Ja. Så det är väl egentligen en orosanmälan som jag vill lägga fram här då. Mm. Och att den bör ske snarast möjligt va? För att vi har en polis där ute som jobbar. Och sen faller det ju ner till alltså banala saker som ja, men han passar liksom inte in i gruppen. Han vill inte... Ja, men jag bad honom om en enkel uppgift. Kan du köpa lite mat? Han vägrar. Han ställer inte upp för sin kollega. Det är som att han har någonting emot mig, otalt va. Och det här driver han systematiskt. Och det har gått så långt nu att vi inte kan samarbeta. Nej. Så jag skulle starkt hävda att han... Ja, jag vill inte liksom dra mina kort liksom, utan jag anser att HR bör skicka honom till en psykolog. Ja. Jag ska ta och samtala med de andra så ska vi ta in sig på ett möte. Jag tror att det är bäst faktiskt.